Hur viktigt är det att man har nu skrivit nya kontrakt med dessa spelare, som Awad exempel, som Jesper Azizi har skrivit på? Jag tror att det är väldigt viktigt. Alltså om du tar Ahmed Awad, inte bara att han är en väldigt duktig fotbollsspelare och väldigt talangfull, fortfarande relativt ung tycker jag, så det är väldigt viktigt att behålla sådana spelare. Men i Awads fall så är han ju också en Borlängebo. Alltså det är viktigt för oss också att kunna representera den biten. Vi är ju fortfarande ett dalalag, lika mycket som vi är ett kurdiskt lag. Så på det sättet är det viktigt. Pasha är ju inte från Borlänge, men Pasha är ju en väldigt viktig symbol. Så om vi inte bara pratar sportsliga med Pasha och att det var viktigt att behålla dem, så är Pasha också en ambassadör för den här föreningen på många olika sätt. Så det var nog väldigt viktigt för oss att behålla honom också. Och Jesper såklart, med tanke på hans säsong. Så väldigt viktigt att behålla honom. Ja, ni var och reste i Kurdistan. Berätta lite grann ja. Hur resan var, vad var syftet med ja, resan? Absolut. Det var ju min andra gång i Kurdistan. Vi var ju där på träningsläger 2014, alltså innan vi satte igång säsongen där. Och då var vi mest... Vi var i Nusaybin, vi var i Diyarbakir och vi var även i Duhok. Nu besökte vi Hawler. Och det var lite ett annat syfte, det var inte för träningsläger. Det var jag och Ramazan Kisil och Adil Kisil som åkte ner. Och syftet är liksom ett samarbete såklart med folk där nere. Det finns folk som bedriver fotbollsföreningar där nere, men som de har ett väldigt stort engagemang i fotboll. Men de vet kanske inte exakt hur man ska bygga en fotbollsverksamhet. Och där kom vi lite in i bilden och fick åka dit och dela med oss av våra erfarenheter. Och förhoppningsvis får vi hitta ett väldigt bra utbyte mellan oss. Har man hämtat någon spelare från Kurdistan eller hur? Nej, det ska jag säga att vi inte har gjort, utan vi tittar på spelare där också. Men vi har inte gjort klart med någon spelare än, utan det gäller att hitta rätt spelare fortfarande. Och vi, även fast jag förstår att det är många som vill se nyförvärv, så är det väldigt viktigt för oss att det blir rätt nyförvärv. Så vi är väldigt noggranna med vilka vi tar in. Du har varit en hel del fotbollsspelare som har provtränat med. Är det någon som har fångat din intresse? Vi hade en del provtränare som tränade med oss efter säsongens slut. Och i ärlighetens namn så ska jag säga väl att ingen är aktuell för oss i dagsläget. Utan säkert fina spelare och kanske en dag så kan våra vägar korsas, men ingenting som är aktuellt inför 2015. Man har väl varit Heraldi Rashidi ja. Och Leonard Piana, båda två. Ja. Just det. Berätta lite grann vad du tycker om den värvningen. Absolut, Heraldi känner vi till i och med att han spelar i samma serie som oss i Södertälje. Det säger väl en del bara att han gjorde 11 mål för ett lag som åkte ur. Det är ganska imponerande. Heraldi är en väldigt talangfull fotbollsspelare, född 94. Besitter väldigt många egenskaper, den kanske är mest känd för sin genombrottsstyrka och duktig en mot en spelare. Förhoppningsvis får han ut det, om inte ännu mer, hos oss. Leonard Piana är en forward, 96 född, också en väldigt talangfull fotbollsspelare. Kommer från division 2 där han spottade in mål i Grebbestad. Så att det är två spelare som har framtiden för sig och som vi tycker passar väldigt bra in i Dalkurdmallen. Hur skulle du förklara din bästa egenskap som tränare? Hur skulle du? Jag tror att jag vill inte vara skrytsam. Jag tycker att jag besitter ganska många olika egenskaper, men om jag skulle få välja en så där, så tror jag att det är väl att jag är ganska tydlig. Jag tror inte det är någon som kan missuppfatta någonting jag säger eller att någon anser att mig vara oärlig på något sätt, utan jag är väldigt tydlig med vad jag vill och det tror jag har hjälpt mig väldigt mycket i min karriär. Hur tycker du att en tränare ska vara? Det beror på helt och hållet. Alltså, många olika tränare har ju sin nisch. Och med nisch menar jag att de är väldigt duktiga på sin sak. Och det är väldigt viktigt såklart. Men jag tror att som tränare, framförallt om jag får välja en sak, så är att man ska vara hängiven. Alltså, fotbollen är, jag kan säga att det är en färskvara. Fotbollen idag ser inte ut som den gjorde för 10 år sedan. Om 10 år från och med nu så kommer det inte se likadan ut som idag. Så att du kan aldrig gå in som tränare och vara nöjd och känna att jag kan tillräckligt. Utan jag tror att du hela tiden måste hänga med i utvecklingen för att liksom inte hamna efter. Vad krävs det för att bli en tränare då? Kan vem som helst bli en tränare? Ja, alltså jag är ändå av den uppfattningen av att alla kan lyckas med allt i princip. Alltså ingen är född till att bli någonting. Utan miljön är ju väldigt påverkande såklart. Sen kan ju vissa födas med mer ledaregenskaper än andra.
och det är till deras fördel. Men jag skulle vilja se det som att de som är födda, om man ska kalla det det, utan ledaregenskaper, ändå kan utveckla den biten. Så allt handlar bara om ambition och dedikering. Går in för det, varför inte? Ja, vad var för målsättning kring Superettan? Ja, alltså... Jag vet att det inte låter som särskilt ödmjukt svar att säga att vår målsättning skulle vara att vinna alla matcher nästa år. Men alltså, så har jag alltid fungerat. Att liksom, om vi går in i en serie nästa år så är målsättningen att vi ska vinna alla matcher. Sen förstår jag att det finns fullt med människor som inte tycker att det är realistiskt. Men det är någon slags någon målsättning som jag måste ha. För det är ju så jag tänker. Om någon kommer att säga till mig nu att ja, Dalkurd kommer komma på 8:e plats nästa år. Så finns det säkert många som borde säga till mig så här, det här borde ni vara nöjda med. Men jag skulle aldrig vara nöjd med det, utan någonstans så känner jag så att vi ska vinna alla matcher. Och sen kanske det kommer en dag där det inte blir så, och då får man ta ställning till det då och kanske omformulera målet. Men att gå in med en annan målsättning nu, det blir svårt för mig. Och det tror jag passar ganska bra in i klubbens sätt att tänka. Jag vet att det är många som kanske inte i Dalkurd, men många andra runt Dalkurd. Inte de som jobbar med föreningen eller inte support i Dalkurd, utan andra föreningar. De kan ju reagera på att vår ordförande... säger att vi ska gå upp till Allsvenskan nästa år. Men jag tycker liksom... Alltså den här klubben har ju liksom inte gått upp 6 serier på 11 år. För att man har gått upp för varje serie och sagt att här ska vi stanna och etablera oss. Utan tanken har alltid varit att spränga gränserna. Och varför sluta i Superettan? Sen får vi se. Vi kanske sitter där i oktober och inte gick upp. Och då får vi sammanfatta säsongen då. Men vi kommer aldrig gå in med en annan inställning. Du nämnde det här med ordförande. Det är lite nyfiken. Vad tycker du om hans uttalande? Vi ska upp. Ja, det är det jag menar. Alltså, jag tycker det är charmigt på något sätt. Jag tycker att det som skiljer vår ordförande från många andra är att han skiter fullständigt i hur någon tolkar det här svaret. Utan han pratar direkt från hjärtat. Och det tror jag att många kan ta efter faktiskt. Jag tror att många vågar ju inte säga såna här saker för att det sätter så otroligt mycket press på klubben. Och det förstår jag att folk tänker såklart. Det är inte särskilt mediatränat att säga så. Samtidigt, Dalkurd kommer alltid känna press oavsett vart vi spelar. Så det kommer ändå inte skilja sig så mycket ändå.